Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkring är Värmland, med din nöjderst kunderna på bil- och företagsförsäkring, och Skoghalls Folkets Hus. Under 2 veckor i oktober så hålls flera arrangemang på olika ställen i kommunen under namnet Globala Karlstad. Det är andra året som Karlstad sätter de globala frågorna i fokus på det här sättet, och man vill därigenom inspirera till att agera lokalt för att påverka globalt. Ja, under de här dagarna kommer det hända massor med bra saker i Karlstad. Saker som väcker intresse, som lär oss mer om Agenda 2030 och de globala målen för hållbar utveckling. Vi har massor med spännande på gång just nu där vi är mitt i city med modevisning och utställare. Sida är på plats och pratar om sitt arbete med svensk bistånd. Jag har liksom lagt det på olika ställen i stan här för att det ska spridas. Jajamensan, vi vill nå ut till alla Karlstadbor och värmlänningar som är i trakten som kommer hit. Vi vill att folk ska bli medvetna om att det man gör här lokalt, det kan faktiskt påverka globalt. Att vi handlar mer fair trade, att vi tänker på hur mycket vi konsumerar och hur vi äter, hur vi transporterar oss. Att det går att göra skillnad liksom här i det lilla. Det har en stor påverkan för resten av världen. Ja, vad säger du om beteendet då? Jag tycker vi är duktiga, jag tycker vi är medvetna och jag tycker Karlstadborna gör mycket bra. Men vi är fler som kan engagera oss och man kan ställa om liksom. Man kan bara gå till sig själv och tänka, vad skulle jag kunna göra som gör att det blir lite bättre? De flesta av oss har ju kunskapen, men det är att gå från tanken till liksom handlingen som vi vill komma åt. Om du träffar någon så här som inte förstår vad det här handlar om, lite förklara då, hur ska man tänka? Ja, men man kan ju tänka att vi har bara den här planeten och Agenda 2030 handlar ju om, det är 17 globala mål som handlar om att planeten ska överleva. Och det handlar ju om social hållbarhet, om ekonomisk hållbarhet och framförallt ekologisk hållbarhet också. Så det är jätteviktigt. Det är den här planeten. Vi har inte en till vad vi vet där vi kan bara åka till och bo på. Utan det är på allvar. Modevisning här då, second hand, det vet ju jag vad det är, men sen så heter det fair trade och med mera, du kan väl berätta om det. Det är ju så att textilindustrin har mycket påverkan på miljön. Infärgning av jeanstyger, väldigt mycket skadliga ämnen. Vi har väldigt många människor som jobbar in textilindustri med löner de inte kan leva på helt enkelt. Så att visa produkter som är med sån märkning att faktiskt att den textilarbetaren får en lön som den kan leva på, det är också någonting att tänka på. Mycket mungipor uppåt. Ja, det är mycket mungipor uppåt, men alltså, vi kan göra skillnad. Det vi konsumerar, det gör skillnad. Visar upp det lite här i mitt city. Ja, första gången jag går catwalk, runway-modell. Förmodligen sista gången också. Det är inte riktigt min naturliga miljö, kanske. Men det är för en viktig sak? Otroligt viktig sak, och jag gör det gärna. Om de ringer igen så är det självklart att man gör det. Men det här med fair trade är ju någonting som vi alla borde tänka lite mer på. Du är mitt ibland alla repetitioner här inför Rotten Tomatoes. Du kan väl berätta lite om den? Alltså det här,
Det här är det nog det är definitivt det galnaste jag har gjort på ett bra sätt. Det här är det är Europapremiär på en förhållandevis nyskriven musikal som heter Something Rotten och som ska gå framöver höst och vinter här. Och det handlar om Shakespeares England. Men man behöver inte kunna någonting om Shakespeare. Det handlar mycket om olika musikaler, men man behöver inte kunna någonting om musikal. För det här är bara 2 timmar ren och skär glädje. Alltså. Helt tokig. Hur förbereder du dig inför det här då? Tiden föreläser du in dig eller då sjunger in dig? Det är ju en mödosam process att lära sig en massa repliker och massa sånger och danser och rörelsemönster på scen. Så vi repar ju 2 månader hela ensemblen. Och sen dessförinnan så jobbar man ju lite själv med materialet för att få in det i huvudet. Gått med lite omväxling här då? Ja, det luckrar upp lite i tillvaron. Det här är någonting helt... Det var så absurt att gå där. Det var jättekonstigt, men roligt. Du var van att synas? Jo, det får man väl säga. Fast oftast så är man gömd bakom någon roll eller något annat. Men här är man sig själv och det är lite annorlunda. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din försäkring är Värmland med din nöjdest kunderna på bil- och företagsförsäkring och Skogalsfolkets hus.